Två ämnen har varit viktiga för mig. En av dem är kvinnofrågor, integration, kvinnointegrationsfrågor. Eftersom några av de flyktingar har en patriarkal familj som deras man, bror eller far hindrar dem från deras rättigheter. Som det är viktigt att vi vara säkra att de har de får servicen, till exempel jobb, idrott, de kan delta i samhälle, vad som helst. Så det är frågor, en av viktiga frågor för mig. Andra är om arbetsmarknader för invandrare med hög utbildning. Vi pratar mer om dem som har inte utbildning. Men vi behöver diskutera mer om de här som är doktor, som är vad som helst. Så jag tror den här konferensen var början. Vi diskuterade det här frågan, men vi behöver att fortsätta med den här frågan, och jag hoppas nästa år vi fortsätter med det här frågan. Och jag tror vi måste gå vidare bråttom av en konferens. Vi behöver action, jag tror.